Så. Gå upp på ditt rum och stanna där tills middag. Vi behöver inte mer bråk idag. Saknar du också socken och stjärna? Du hade rätt, Klara. Jag kommer aldrig få se bergen någonsin igen. Vill du inte stanna här? Det är väl klart. Du är min vän. Och du hjälpte mig idag. Men jag saknar bergen. Och farfar måste vara så orolig nu. Vi kan skriva till honom om du vill. Säg att du mår bra. Jag önskar att det kunde vara där. Men jag kan inte. Inte med rullstolen. Men jag vet. Om du kunde gå igen, då kan vi flytta upp till bergen. Men Heidi... Jag hjälper dig. Jag lovar. Jag vet att du kan. Jag vet att du kan gå igen. Vi kan ju försöka, tror jag. Okej, vi börjar imorgon. Och jag lovar att jag inte lämnar dig innan du går igen. Så, nu skriver vi till din farfar. Hur ska brevet börja? Till farfar. Nej, käraste farfar.